Då så, då är vi strax i vårt patrullområde. Börjar här i kanten på BF19, BF1, så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mindre rutor då. Vi förbereder oss för att skicka en rapport till BDU om att vi har anlänt i vårt patrullområde så att de inte saknar oss. Lite tidigt kanske. Snabbspola det så vi kommer in. Rapportera in att vi har anlänt. Ubåtarna kommunicerade orimligt mycket kan jag nästan tänka. Med tanke på att hela vapenslaget går ut på att hålla sig dold. Så var det mycket väderrapporter, mycket kontaktrapporter och sånt man sände av redan innan kriget slog till, så att säga, eller innan man hade sänkt någonting. I det här spelet behöver vi egentligen bara sända rapporter när vi kommer in i patrullområdet och efter att vi har sänkt fartyg. Om vi inte rapporterar in att vi har sänkt ett fartyg så får vi heller blir vi heller inte akkrediterade att vi har sänkt något fartyg. Ser nu också att Wächter, som har tagit över dieselrummet här, börjar bli trött. Så vi skickar honom på att gå och lägga sig, så får Oldorp ta över skiftet med stöd av två manna. Vi tar ett periskopdjup och låter oss lyssna lite grann här då. Låter Osterman ta sig en liten sensorsvep med våran hydrofon. Se om vi kan hitta något så här kvällstid. Om vi inte dyker regelbundet och tar ett litet sonarsvep så kommer egentligen alla kontakter att hänga mycket på att vi har turen att hitta någon motståndare. Nu ska vi se där. Tack. Vi vill gärna ha mer av ubåten under vatten. Nåja. Och då får vi in lite ringar. Det här är alltså hur långt vi ser. Eller hur långt AIN anser att vi ser i vart fall. Och det här är hydrofonavstånd för att kunna urskilja enskilda kontakter, det vill säga ett fartyg eller liknande. Väldigt stora eller högljudda fartyg kan höras strax bortanför den här sträckade linjen. Däremot så kan vi få pejl på till exempel konvojer eller liknande på betydligt större avstånd än det här. Ska vi kanske sänka hastigheten från halvfart till lägsta. På så vis öka räckvidden på vår hydrofon. Det är helt enkelt mindre vatten som sköljer över hydrofonen och mindre vibrationer. Allmänt tystare, vilket gör en bättre arbetsmiljö för Hans Jürgen här som ska lyssna efter kontakten. Han heter faktiskt Hans Jürgen, det är inte mina fördomar. Ingenting på hydrofon. Jag fortsätter patrullera området så ses vi när jag hittat någonting. Då har vi fått pejl på något.
På något sätt så har AIn snappat upp att det är rök över horisonten. Jag vet inte alls hur. Om vi tar första persons vy på vår andra officer, Hagenau, Millimania Mode, så skulle det ju i så fall vara någon gång i blixtskenet då som man skulle ha snappat upp det här. Jag skulle tro att med YouTubes kompression så skulle den här skärmen vara i stort sett helt svart. Det är inte så jättestor skillnad mot vad jag själv ser i det här ljuset. Det är de korta blixtarna som visar någonting vettigt alls. Här är ett riktigt busväder att försöka att hitta ett mål, få någon som helst vettig information om målet på och sedan lyckas träffa. Risken om sjön är väldigt arg är också att torpederna ligger dåligt i djup helt enkelt. De så att säga bryter ytan och träffar sedan ner i vattnet i en vinkel efter ett fritt fall. Och fortsätter då vidare på sina egna äventyr som de inte alls är designade för. Vi fortsätter jakten, hoppas på bättre väder, förbereder torpeder. Ser ut att vara tre fartyg. Vi ska se om vi lyckas få något vettigt av. Ser dem på mycket kort avstånd. Vi drar av hastighet, justerar kurs. Att vi inte blir upptäckta. Vi går i ytläge på det här sättet. Amerikanskt handelsfartyg. Är ni amerikaner allihopa? Tappar vi kontakt med en av dem. Tyskland har vid det här läget inte förklarat USA krig, även om USA i stort sett är inblandade i kriget. Lend-lease-program pågår. Jag tror också att Destroyers for Bases-programmet är igång, det vill säga ett leasingprogram av jagare mot tillgång till baser. Det är också ett avtal mellan Storbritannien och USA då. Att de båda två är igång. Möjligen har amerikanska jagare vid det här laget också fått order om att anfalla tyska ubåtar. Jag minns inte riktigt hur tidslinjen ser ut i den. Men tänker att det behöver inte vara vårt fel att USA går med i kriget. Vi låter dem där gå helt enkelt. Går tillbaks under ytan. Har lite bekvämare sjö.
sätter oss vid hydrofonen igen. Kan vi då se hur det ser ut. Här har vi då det sista kvarvarande. Och då ropade vi alarm. Att vi på något sätt hörde att det här fartyget var brittiskt. Bara för att det ska bli lite mer spänning. Jag hade väl annars gärna låtit samtliga gå när jag redan har konstaterat det. Så kan vi börja förbereda för att sänka det här fartyget. Ta med klocka. Obligatoriskt ska jag starta en klocka i ljudet. Klicka på lite timing. Kurs 34,5. Stoppa den där. Plocka bort uret. Jagar vi upp den helt enkelt. Fortsatt ta tag i det här sjöläget som det ser ut. Vi värmer upp torpederna ytterligare. Har laddat prototyptorpeder i samtliga främre torpedtuber under resans gång. Vi kan under tiden som vi närmar oss målet gå igenom TDC:n eller våran torpedofårhalträkner S3 från Siemens. Det här är ju i stort sett densamma som i Wolfpack av anledning. Bara det att det är så här den ska se ut då så att säga. Fårhalvvinkel är egentligen då impact angle, alltså från vilket håll kommer torpeden att träffa. Här vill vi ha ett läge så nära 90 som möjligt egentligen för att få en platt träffyta. En alltför skarp impact angle riskerar att få torpeden att studsa av. Högre grad i det här spelet än i Wolfpack är min erfarenhet. Målets hastighet kan vi sätta in på 7 knop då. Parallaxvinkel är egentligen då den här visar på parallaxfelet som vi har eftersom att torpedtuberna skjuts sitter ju inte i själva optiken, vilket innebär att vi måste ta hänsyn till det parallaxfel vi får genom att titta på ett mål ute i vinkel åt våran vänster sig. Så skjuter vi ju inte rakt ur periskopet. Hade vi skjutit rakt ur periskopet, då hade vi inte behövt ta hänsyn till avståndet till målet överhuvudtaget egentligen.
Det är bara det här som gör att vi behöver ta hänsyn till avståndet. Och det är ju för att torpedtuberna sitter ett antal meter framför. Sen kommer torpederna gå rakt i ett antal meter innan de svänger. De har en viss svängradie. Vilket innebär att datorn måste räkna med det här helt enkelt. Jag har en skedesväljare som vi skjuter ur våra bokråde. Det vill säga de som sitter fram på båten eller vårat häckrår. Det vill säga arseltorpeden. Shift Spylon gör ingenting. Det här kan också skita i avstånd. Och det här är då gyrovinkeln. Noll gyro innebär att vi skjuter helt rakt fram. Allt annat är en innebär att torpeden svänger. Den här vill vi ha så nära noll som möjligt. Av den anledningen. Shifts pylon. Det här är egentligen då bäring. Så, och nu är den inte kopplad till optiken. Men annars så ser vi också om den står på noll nu. Kan vi flytta den manuellt? Det kan vi inte. Vi kan be den att följa optik eller inte. Målets längd. Gegnerlage är angle on bow. Ingen aning vad det heter på svenska. Det är egentligen då vinkeln som målet tittar på oss ifrån. Det vill säga att om vi står på målet istället, låtsas att de har ett periskop och tittar åt oss. Och om vi då skulle vara på deras rakt höger så skulle det vara angle on bow 90. Då har vi ju entalen där i den här visaren under till. Så har vi angle on bow 90. Och skulle vi vara snett bakom dem så skulle vi vara kanske sådär någonting då. 141. Och så vidare. Stojvinkel är väl om vi skjuter en salva, vill jag minnas. Så innebär det här då hur stor spridning på torpederna det är då. Beror bland annat då på hur stort mål vi har sagt att vi har framför oss. Annars används egentligen inte de här om vi skjuter enskilda torpeder. Vi kan också säga åt datorn att fortsätta räkna med vår egen kursförändring. Om det är så att vi ställer in TDC och sedan ändrar kurs så ligger TDC kvar. Om vi inte bryter på den här vippbrytaren och trycker på den här, då kommer datorn att kompensera för att vi svänger helt enkelt då. Allt den här datorn gör egentligen, det är att räkna ut vad vi ska ha för gyrovinkel och andra inställningar på torpeden. Den gör ingenting annat än att räkna och sen kommunicera vad den räknar egentligen. Vi kan också välja hastighet på torpeden då. 30, 40, 44, 24 är möjliga val. Det kommer också vara begränsat av våra torpeder. Vi kommer att behöva ladda torpeder manuellt och sen göra vissa inställningar direkt på torpeden. Så här var det också på de riktiga ubåtarna då. Att man måste ställa in rätt inställningar på torpeden, bland annat torpedens hastighet och liknande då. Där kommuniceras egentligen bara ner till torpedrummet då. Se hur vi lägger till. Snabbspola lite. Vi ser då.
reload kanske. Kan vi be om att få rött ljus kanske. Ser inte vad jag håller på med, tänkte jag säga. Jag... Nu kan vi kontrollera periskopet. Lacka förskräckligt mycket. Får du gärna sluta upp med. Lacka upp periskopet ytterligare. Där är en av jänkarna. Nästa jänkare. De klarar sig. Så får vi jättemycket lag när vi tittar förbi dit. Där har vi Britta. Vi ser om vi kan identifiera henne. Känningsmanual. Empire Bell. Möjligt. Ser väldigt likt ut ändå. Empire Tower. Ser på överbyggnaden här att det inte kan stämma. Vill jag påstå. Empire Explorer. Ett annat alternativ. Ser också väldigt lockande ut. Det är ju riktigt dåligt väder får vi säga. Vill säga att det är en Empire Explorer. Similar to Empire Explorer, 5816 ton. Då så. Ska vi se om vi lyckas anpassa oss. Vi med lite fräckhet skulle kunna försöka få till en går det här tro? Vi sätter en kurs på 34,5 grad. Sätt kurs 34. Det här är en annan mod jag har då som gör att man kan navigera med kompass. Det är de två moddar jag än så länge har installerat. Om någon skulle vara en fantast för ubåt så får man gärna komma med förslag på andra moddar. Kommer nu lägga oss på samma kurs som ett fartyg som vi tydligen har lyckats identifiera som Empire Lorenzo. Ingen aning om hur vi skulle ha lyckats se namnet på fartyget. Det går att läsa namnet på fartygen egentligen då. I normalfall.
Men i närmörkret och den här stormen så är det väldigt svårt att se hur man har lyckats med det. Kommer upp på kurs. Vi snabbspolar lite grann. Varför ligger vi still på kurs 12? Frågar jag mig. Fel. Där är kurs 34. Då så. Herr Kaloy. Då ska vi zooma ut. Plocka upp periskopet lite. Herr Kaloy. Jag är ovan med kontrollerna. Jag skulle också vilja se bäringen mycket tydligare. Den står uppe i överkant, men i det här mörkret så syns det väldigt dåligt. Jag är tämligen säker på att vi nu tittar rakt fram. Ta fram TDC:n igen. Vi utgår ifrån att målet har en hastighet på 7 knop. Om vi skulle skjuta på dem nu, så att säga, när vi ligger på samma kurs, då skulle vi ha angle on bow, ja, egentligen 180 då, om vi ska vara noga. Det ska vi naturligtvis vara. Sätter vi angle on bow 0. Och så ska vi vara folgen där. Tackar. Och nu fortsätter den här räkna. Vi knappar bort den där ett tag. Se om vi lyckas med en avståndsmätning till målet. Stadimeter. Här är då ett annat verktyg än vad vi brukar använda i Wolfpack, som då fungerar som så att vi sätter basen på periskopet här i underkant. Och så aktiverar stadimetern som då ger en skuggbild. Så sätter vi den här botten på skuggfartyget upp till mast på fartyget. Sätt. Vi har avstånd 463 meter. Då verkar det som att TDC:n uppdaterar avståndet efter det här automatiskt. Får anta att personen som vi har på TDC:n, det är bara när man spelar Wolfpack single player då som man själv får se till att springa fram och tillbaka. Annars är det normala då att en person sitter vid datorn och den andra personen helt enkelt använder munnen för att be honom att uppdatera datorn. Då har vi helt enkelt ställt in angle on bow, avstånd och hastighet på målet. Och det är det vi kommer att behöva egentligen. Då är vi redo att skjuta. Förbereder en torped. Och då kan vi här ställa in djup och liknande. Vi ska också säga att vi vill att torpeden ska ta data från TDC:n här. Här kan vi också ibland ändra hastigheten på torpeden och djupet på torpeden. Så att om vi ställer in TDC:n på en annan hastighet än 30 i det här fallet, så kommer datorn att räkna på något annat än vad torpeden faktiskt är inställd på. Vilket inte är bra. Vi har en bra bild. Avstånd överstigandes 300 meter. Vi provar att skjuta.
på att ladda en T1-torped. Det vill jag... Ja, okej, vi ska väl... se lite skådespel också. Innan vi... Feindliches Schiff wurde getroffen. Det var en bra träff, mitt i målet. Kraftig brand. Börjar ta in vatten ganska omgående, tror jag. Verkar få slagsida. Alla är glada och nöjda. Britten i konvojen är nedkämpad. Och amerikanerna får gå vidare. Så jag vet, vi börjar få in vatten här. Dags att pumpa läns snart. Vi har 2,1 kubikmeter vatten på fel sida av skrovet. Och du tänker ladda om torpeder. Mitt förslag är att du inte laddar en T1-torped utan de här dyra T3-torpederna som vi är beordrade att testa. Han kan få hjälp av lite manskap också, så slipper han ladda torpedtuberna själv. Nå, ett fartyg sänkt. Ganska enkelt beräknat. Vi fortsätter. Tänk att vi anskjuter nästa mål. Ett ensamt fartyg, låter det som, enligt våran sonaroperatör. Då fick vi kontakt så pass nära på den ensamma kontakten att vi har identifierat det som en annan tysk ubåt som går i övervattensläge. Sannolikt efter att vi lämnat en contact report om det här propellerljudet. Rapporterade också in att vi hade sänkt ett fartyg så att vi har nu krediterats för 5816 ton. Och jag passade på att pumpa läns. Då så, vi fortsätter patrullera. Återkommer när det händer någonting spännande, helt enkelt. Men det får vi nog se i nästa avsnitt istället. Jag får tacka så länge, så ses vi snart. Skepp och bye.